fram, vänster. Ganska bra. Ja, var det okej eller? Klass, klass. Dörra klass. Åh, vad bra. Härligt. Fin vägen. Vad det var. Lisa Backe-Vacklen, Backe-Vacke-Vacklen. Måns Snabel Aversten. Edvin Lindqvist. Linkan Lindqvist. Ska se de armarna, men nej. Sara, Kongen, Kongsholm. Albert. Oj, det finns ingen som sköter. Det går just till den gången. Oj, oj, veckans. Oj, Emil, snyggt. Oh, yeah, man.